Ja, då har inspelningen startat. Hampus har vi med oss här. Hej Hampus. Hej, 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 Det här blir då den första gameplay-videon vi någonsin spelar in här på NeetJohan. Vi har ingen cam, men det är lugnt för det vill ni inte. Vi är två stycken så att vi ska se här om det funkar bra. Vi spelar Dead Space 3. Vi har inte spelat så långt, eller hur Hampus? Nej. Ska bara ta mig lite kol här så du kan prata så länge. Hoppas ni avnjuter denna gameplay-video här på NeetJohans kanal. Ja, alltså vi spelar ju ett gammalt spel. Eller jag vet inte faktiskt. 2013. Var det det? Ja, det är helt okej grafik. Vi har redan Ja. spelat någon sorts, det är någon sorts prolog vi körde nyss här. Det hände inte så mycket, det var någon jävla kaos, någon snö, en gubbe som tog livet av sig. Någon Lenin-historia där. Men nu är jag redo så ska vi köra, är du redo? Vi kör. Osten smakade bra idag, ja. Alltså han är ju väldigt upprörd över någonting. Jo. Jag gjorde inte skit. Nej. Så på något sätt, jag gillar inte hans ansikte. Jag tror han har en väldigt dålig andedräkt. Tror det för han, och han det känns som att han Han är sån där, han är sån där efter i livet. ja. Han fattar ingenting. Han bara, din Nej. dumme jävla, och kolla där hans brud, han knullar hans brud. Han ligger med Den hans tjej. lyckliga jäveln. För innan nyss här så fick han ett samtal att hans tjej gjorde slut. Ja. Oj jävlar. Det här är alltså två projektiler ur två penisar. Ja, och då, där ser ni också att det var västtrafik. Så ser det ut. Snökaos. Snö. Nej, det var vägen här utanför till NetOnNet. NetOnNet öppnade alltså igår här i Uddevalla och det var totalt kaos i trafiken. Ja. Folk körde på gångvägar, folk parkerade på gångvägar. Ja, Och det gick inte att ta sig åt ett eller annat håll. det var en hel brum. Det var så ganska många bra deals. Nu fick han tillbaka sin häftpistol här. Ja, häftpistol. Ska vi se, Hampus. Okej. Ska vi se, vem är, vart är du? Är du också Jag här? tittar. Q, Q's Medpack. Vart? Vart är du? Jag ser inte dig, jag ser bara en gubbe. För jag går runt han som var nyss i videon. Ja, jag med. Ja, men jag antar att vi får, det måste vara så nu kanske. Vi får fortsätta. Kom fram till någon dörr nu. Waiting står det här rätt tydligt. Locked, står det för mig. Okej. Vad ska jag göra? Jag går ner från trappan nu, jag gick andra hållet. Ja, där är du, tror jag. Eller? Ah, det är du! Jag trodde det var en inf. Ah, jag trodde det var en fiende. Jag tänkte bara, ska han skjuta mig eller ska Hej! han? Hej, jag har någon sån här, jag tror den här blå grejen. Lägg av! Du ska de kolla eller? Pepsi tack. Ja. Ge mig kolla! Ge mig kolla! Ge mig kolla! Nu! Någonting här. En 7-up. Okej, den är slut. Jag har inga. I'm out of quarters, fuck. Hej! Open. Ja. Den grejen på ryggen vi har, det är någon sorts livbar tror jag. Nej. Jo. I våran vätske där vi har all. Jaha, ja just det. Nu, han har panik. Var inte han som var så otrevlig nyss mot oss? Du är han som var otrevlig nyss. Eller, ja. Jag verkar ju vara någon sorts player 1-historia där jag blir huvudperson jämt. Ja. Nu jävlar, är det någon. Nu ska jag ta min Nu kör hästpistol. vi! Oh. Polisen! Crouch, X! Man crouch, varför crouchar man på X? Och jag måste ändra sen bind om. Flanka dem! Slut på skott, ja. Ja, jag med. Helvete. Jag hoppar in i den här polisbilen nu. Oj, jävlar. Oj, oj, oj. Nej, det är Där någon har så här. vi ninjan alltså. Åh, det är ju ISIS! Oj, oj, oj. Inget rasistiskt har vi, Johan. Ja, men det är ju lite med alla bara. Okej, Ja. vi ska inte gå dit. We're Ska not vi going inte there. uttala oss på detta sätt? Nej, det ska vi inte göra. Det är vi fan Nej. är. Nej, det är dumt. Det är dumt. Ring. Det är väldigt svårt att klippa. Oh! Snipers! Snipers! Men jag är ju slut på skott fortfarande. Oh. Jag har fått någon ny. Får gå. I'm dealing som. Har de skott då? Och de har skott. Gubbarna har skott. Ja, oh, får slut på det.
och snattar han. Fattar ni, jag förstår inte så mycket just nu. Kan få komma ut! Åh, mer skott! Åh! Han är död tror jag. Just det, ja, och vad var det nu, hur var det man healade sig själv? Q, va? Q? Ja, Q då healar du. Då går den här grejen på ryggen upp. Väldigt dramatisk musik. Var är du? Nej, jag hittade någon dörr. Nej. Jag tror vi ska upp för den här trappen nu. Gå du först. Vart är du? Var fan är du? Ja, där. Gå, ta du stegen nu. Stege? Ja, det där är en stege. Du har ju värsta armor och grejer. Ja, då går vi upp för trappan. Stegen. It's clear, get another chopper! Jävlar, jag fick någon iPad framför mig nu. Är du också någon sån här cool? Ja. iPad. Åh, oh, med gula lådorna, jag antar att de är något i dem. Oh. Kan han förstå... Oh, jobbig den här jävla skärmen är. Vad sa han för någonting? Jag vet inte. Det kan vara för att jag pratar så mycket. Nu ska se, vad är det här för något? Revenue. Rendezvous. Jag vet inte vad det är för något. Oh, medpack. Oh. Jag tror medpack är en bra grej. Här är unlocked i alla fall. Open. Jag kom nu, tack. Waiting. Åh, oh, nej! Då oh. Var Då go! Aj, sniper! Sniper! Puff, puff, puff. Jävlar! Woho! Jävlar, du ser så ball ut! Nej, kolla trafik! Här! Här har vi trafik! Traffic ahead, vehicles do not stop! Unknown traffic ahead! Vad händer om jag går ut här då? Woo! Aim and press C. Vad händer nu? Va? Jag gjorde någonting. Jag sköt stasis eller? Nej, helvete. Men nu har vi i alla fall lugnat ner trafiken här. Ja. Det var ju väldigt ansvarsfullt av oss att förstöra... Lugna vi sig. Ett bättre händer det här. Jag tror man nästan får tänka lite på ammon faktiskt. För det verkar vara att det tar slut. Typ igen. Glöm inte att hila. Du har lite lågt HP så jag. West. Oh. Oha. Okay. Ska vi vidare? Åh, en kiosk. Press C when stasis is low. Ta den medpacket där. Du får klicka på Q. Ja, jag har gjort det men det händer inget. Jag tar upp den medpacket där då. Då är det slut på det antar. Vad gör du? Klicka på E. Om jag har tagit det. Ja, då så. Då är det inte så att vi ser vi olika då. Ska vi in här kanske? Ja. Här ligger de, har det gött. Hallå. Press weapon switch. 1, 2, 3. Åh, oh, jävla olika vapen nu. Åh, oh, bio time. Oh. Här ligger han, har du... Nej. Okej. Okay. Vilken fin frisyr han har. Vad jävlar? Okej, okay, jag har två vapen just nu. Ja, jag med. Hey, kolla, han ser ut en docka där. Man kan gå här så, kolla. Rör till det som fan. Mm. Kolla, vet du? Ja.
Han väger ingenting. Aggressionsproblem, eller? Åh, oh, jävlar! Hej, stampa på ett lik en gång. Han lossnat ben. Den lossnat. Förlätt på dig! Jag låtsas. Yeah. Jag flög huvudet. Jag flög huvudet. Det rör på sig. Helvete. Ja, en till. Ja. Nu händer det något. Jaha, vi kanske ska lyssna egentligen. Nej, inte sånt. Som har lik hela tiden. Men du, fan vad han tjötar. Måste vi lyssna på henne? Kolla på Olsson här, Johan. Han flippar. Hej! Här har du ett ben. Aggressionsproblem! Åh, spammar du den så spamma den en gång så får du se att den har slå massa gånger så här. Ja. Spamma mellan slag. Håll inne liksom så här. Kolla. Fy fan vad dumt. Men det här var lite lång. Kan han vara färdig någon gång? Tack. Ja, vi kanske... Ja, åh. Skulle ju gått... Åh, åh. Du, plocka en sån här, de här gula loddorna här. Jag öppnar en hiss här. Här kommer. Ser ut som Battlefield 4, eller är det Hainan? Ja, Hainan Resort. När vi åker hiss. Hissmusik med sådär dum du du bu du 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 du. Fan vad random att det här blev det första spelet jag gör en walkthrough för. Det är första någonsin gång, alltså jag någonsin gör en... Det är Johan och Hampus spelar Dead Space. Åh, oh, jävlar! Ja. Nej. Ska han också? Ska han också dö nu? Det är Teenage Mutant Ninja Turtles. Ja, det är det. Det var lite töntigt. De bara stod och sprayade ner oss. Han bara, så kommer han bara, this one is still alive. Vad är panna du? Vet du. Kolla, han har fina kläder. Det är han ju. Han, ja. Det var han som var på skärmen. Det är du fan med. Lenny. Vilka fina kläder han har. Kolla, liksom, ja, det hade inte varit dumt. Det hade inte varit dumt. Kolla, tornet ser ut som en kul. Nu jävlar, alltså, vi är inte homosexuella, jag lovar. Nej. Det är bara Hampus som har, ja. Du måste klippa i det, Johan. Det här kommer bli, alltså, nej, då kommer Emily ha ihjäl mig, för hon älskar ju så här story. Hon tycker nog antagligen jag är dum i huvudet nu som inte lyssnar. Ja, men det är inte hon som spelar, det är vi. Emily, det vet ju alla ni som följer Johans kanal, vem det är. Ja, det vet ni garanterat. Vet ni inte det så får ni faktiskt gå tillbaka och titta lite. Ser ut som att han har lite underbett. Oj, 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 oj. Hej. Inte han nu då? Det är Battlefield-musiken. Ja, låt lite så. Oj. Oh, oh, oh. Nej. Vad gör du då? Ja, nu vet jag inte vad som händer längre. Gå, nej. Vem är det nu då? Ja, det är du också. Det är sån där. Ligger i döda kroppar högen. Mm, nu ska jag ta en snis, om man får be. Mm. Varsågod. Mitt snusskafferi börjar ta slut nu. CSR kommer inte fram på torsdag. Precis, så att jag har lite... Vad är det här nu då? Vad är det, en undead? Zombies! Plocka! Plocka! Åh, oh, jävlar vad rädd jag blev! Åh, oh, vad rädd jag blev! Shit! Åh, oh, vad fan! Fan! Lägg av! Via mig!
kyla. Kommer en till där. Satsa på huvudskott. Kommer en till. Jävla vidre den här. Hjälp mig för helvete. Oh, han hade ammo. Okej. Okay. Gritt spel. Shall we continue? Ja, jag ska bara plocka. Ja. Har du... Jag hade medpack. Ja. Kan det här vara Cisco-teknologi? Nej. Jag låser upp här snart här, tänkte jag. Jag står redo. Du är weed. Fan, man går ju siktare. Ja. Jag går och kikar här borta. Jag är ju här. Den igen! Jävla as, vart kom han ifrån då? Han såg inte jag när vi kom in hit. Jävla äckligt. Det är så mörkt. Här. En till. Ja, jag ser han. Hampus, backa! För i hel... Got you, friend! Kan ta Q. Åh, jävlar, ladda! Han lever ju fortfarande, han lever ju. Även, ladda! Klicka, ja, det var fullt HP, bra. Jag får ladda om mitt andra vapen bara. Han verkar inte ladda om själv, det är jättestörande. Nej. Det är att de reser sig för marken, de jävlarna. Ja. Här har jag något. Ska bara ta något. Jaha, det är du också kanske. Jag bara att du plockar så betyder inte... Nej, det är till där inne. Alltså? Nej, men ammo. Ja. I'm not taking any risks här. Tänk att få slut på skott. Nej. Kör nu samma. Eudora, find a way out, ser du. Du står och siktar här, nervös eller? Ja. Lite lätt. Det verkar ju vara någon sorts apokalyps som händer i en stad där nu, tror jag. Jag antar att vi ska dra härifrån nu. Det är vad jag antar. Ja. Det kryper någon stackars kråke. Hej, bort. Vart då? Ja. Oh, nice. Hej, stänger han butiken här idag? Ja. Får det vara bra. Vad är det här för något då? Nej, ingenting vi kan bry oss om. Ja, är den här dörren här då? Är du sugen på en ny tisha eller? Ja. Oh ja. Hej! Åh, oh, vad äckligt den jäveln började prata. Hej, där uppe. Mm. Där kommer en. En. Det kommer inga bakom oss, va? Ladda då för helvete! Åh, jävla as! De dör ju inte! Ladda om då! Bakom dig, Johan! Bakom dig! Ja. Stampar! Gud, jävel! Han var vidrigt att man inte... Att han inte laddar om för den. Här kommer den. Jävla. Han spottar på mig. Nu
mysigt eller? Har vi något på det? Nej. De där gillar inte jag. De dör ju inte. Jag såg en till. Jag såg också en till. Jävla äckligt! Fy fan vad han skrämde mig! Fy fan! Gött, på en sån gumbetumme man ju typ ett mic. Ja, jag vet, det är skitjobbigt. Men för helvete, kan han släpp mig? Still! Stilla dig! Vi har med han i hissen, nej han försvann. Har du laddat? Ja, jag har laddat båda, men jag börjar få lite ont om skott. Jag tror vi ska göra någonting tillsammans nu. Aim and press F to grab kinesis. F. Vad ska jag göra? Vänta, man ska dra i tåget. Åh, smart. Tror du kan sikta åt sidan? Nej. Inte visste jag att du var lokförare i ett tidigare liv. Åh, det är som den på Liseberg. Ja. Den här snurrgrejen här. Det är som Colorado-båtarna här. Ja. Vad gör han nu? Om vi gör så som vi gjorde förut, håller inne B. Ja. Visa ju ändå när man tåget. Jag vet inte, putter den. Gjorde du något? Ska vi åka med det tåget eller? Men visa den när den är mot tåget. Känns ju lite som att vi ska åka. Va? Ja, ursäkta hörni, nu är det första the dead end vi har kommit till. Fattar inte, ska här är vi... låst. Du, här är det någonting igen. Låst. Här har vi... Ja, ni kan se departments. Åh, det är skitbra. Men jag antar att det jag ser är mitt och det du ser är ditt, eller? Jag tar allt, för det är jättedumt. Hur fan snurrade du på hela jävla grejen för? Här är det mer sån här medpack. Jag tror vi ska snurra den en gång till, faktiskt. Så att vi kopplar den ihop med den här. Den. Vi måste snurra den en gång till för att jag tror vi ska bort hit bort. Det är den jävla voodoo-grej du gör. Fan, får du ut den dit? Där är du! Aha! Får jag ställa mig här borta. Man ställer sig på. Åh, vi kollar, vet du. Mm. Det var lite småroligt faktiskt. Där du. Hej. Jag är på andra sidan tåget. Vart är du? Jag är också på andra sidan tåget. Hur fan kommer vi på då? Jag vet inte. Jag antar att vi inte kan missa det här tåget. Här kommer slutet av den. Kom. Kom här. Hoppa på. Nej, fiender. In, kom in på tåget här. Kom in, Ampus. Ska ju döda. Ska vi flytta på dig då? Jaha.
fuck those. Ja, vi tar tåget. Jag tror vi skulle dra iväg med några rymdskepp mot månen eller något. Eller kändes lite så. Åh, jävla lågt HP. Ja, vad tycker vi hittills om det här spelet? Jo då. Det är lite kul med samarbete så, tycker jag. Ja. I en story, för det brukar annars vara bara online-spelande som BF4 man spelar. Jo. Mot alla människor. Nu ska jag säga till dina viewers, vill ni se mer sånt här och är det andra spel ni vill se? Ja, precis. Vi har ju en great collection av spel. Hej, vi verkar som vi ska vidare. Jävlar. Varför ska vi ut hit nu? Eller hur? Vilken nytta ska vi gå ut här? Ish kommer. Nej, för fan. Vad snabb du är. Hej, vad gör det jävla rymdskepp ovanför oss här? Skjut. Jag vill skjuta. Glöm inte att hila nu. Men jag har mig mycket. Nej, jag blir så jävla stressad. Vi ska med det här skeppet. OS. Nej, king. Ja, vi ska med skeppet. Är du bakom eller? Ja. Jag ligger lite bakom det här bara. Kom nu då. Nej. Your partner has died. Ja, det stod för mig med. Hopp, vi... Ursäkta för det, noob. Vi är noobs. Vi måste på den ganska fort. Åh, jävlar. Du är inte på nu. Nej. Det kanske räckte. E. Jävlar. Okej. Antar att det här var prologen. Ja, det var en väldigt långt sådan i så fall. Smakar bra. God morgon. God morgon, Törnrosa. Jag lovar att det finns en tjej med det här spelet som är typ såhär. Det finns massa män som är stenhårda och sen en tjej som är med som också är såhär stenhård. Ja. Skitsnygg, jättestora tuttar tror jag också. Det är för att det spelet gjordes för ett tag sedan, så att nu, då var det lite lugnare och mer acceptabelt med sånt. Mm. Liksom det här spelet har en Lara Croft. Jag tror det. Ja. Mot bryggan. Ska vi båda? Du är han. Fan, cool. Åh, jävlar. Ammo. Åh, tjej, tack. Vatten. Nu ska vi rädda ett team tydligen. Alltså, jag har inte riktigt fattat, vem är jag? Vad har vi för roll i det här spelet? Alltså, vad är vi för något? Är vi någon sorts... Är jag en familjefar? Vad är jag för något? Vart ska vi? Vem är jag? Hallå? Den säger hitåt, Johan. Säger den det? Gör du? Nu är vi på bajsbryggan. Den bruna bryggan. Ja. Jag tror vi reser genom havet eller rymden. Stort frågetecken. Ja. Kanske bara en stor manet som är framför oss. Kan vara en jävligt stor manet. Blå manet.
En jävligt snabb man som vill jaga. Han har lust i epilepsi. Ja, känns lite så. Kolla nu. Kolla vad han skakar töntigt i oss. Han gymmar över. Han steppar lite. Hej, det är Death Star i Star Wars. Dam, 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 dam. Oj, oj, oj. Kolla vad han kör skeppet bra. Han kan skeppet. Burn. Ja, de där linesen. Där är bruden. Vad ska vi hit och göra? Det är ju alltid bara paj. Ja. Skit. Oh, 500 clicks. Det är tajt över. Ja, det har han. Det har han. Jag undrar om den här suten har en inbyggd toalett, eller vad är det för något nu? Nej, ondskefulla robotar som är... Ja. Okej. Okay. Oj. Åh nej. Sen så. Håll i dig, Kerstin! Vi döper hon till Kerstin. Hon heter Kerstin resten av spelet nu, ja. Hon bruden. Hur kan de andas ytter i rymden utan... Jag vet inte. Hur kan det brinna? Nu ska vi springa tydligen. Ja, hur kan det brinna? Det var mycket bra fråga. Håll i dig! Daniel! Häftpistolen. Viktigt. Jag ska ha min stapler. Ja, nu ska vi sila upp den med häftpistolen. Vad sa du det? Klick, klick, klick. Jag sa att vi skulle gått ner från den här korridoren först. Jag sa EVA-suiten liksom. Det har varit färdigt klart. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Gravity offline. Nej, vad ballt. Åh, oh, simma. Simma, hitta Nemo. Jävla, alltså han har en dålig dag den här mannen. Han har, först och främst. Hans rygg kan ju inte vara direkt bra. Nej, och först hans flickvän. Jävla. Hans flickvän lämnade honom. Ja. Det är bara jobbigt idag. Vilket han får rätt. Kan han... Jävla fylle. Klättra din jävla idiot. Jävla fyllesvin, vet du. Oj, oj, oj. Nu är hälsan lågt här. Jag tar upp... Nu. På. Lite av den där dockan. Ja. Kolla, nu klär han på sig fort här. Ja. Vadå, vad han kommer göra i sista sekunden? I am Iron Man. Han refuses. Hjälmen känns som att den är viktig. Ja. Du tycker att den var bra. Iron Man. Smakar bra. Oh. Vi är Iron Man nu, bokstavligt talat. Hur ska vi nu då? Jag vet inte. Va? Ja, jag vet inte. Ja, det är såhär kinesisk grejen med de blåa pilarna. Det är det. Vad göra? Tack, du vet jag stod upp och ner, fan coolt. Oj. Det händer bara grejer nu. Ja. Jag antar att de andra dog nu, eller? Ja. Okej. Okay. Okej, nu ska vi tydligen köra igenom. Och vi måste fånga den här grejen. Nej, jag dog. Ja, men din jävla nob. Okej. Okay. Attempt 2. Ja. Du får ju dodga sakerna, vet du. Du är ömtålig. Var är du någonstans, undrar jag? Jag ser inte dig just nu. Nej. Jag ser inte dig heller. Jag ska aim. Åh, jävlar. Oof. Och där var den nära igen. Jag ska skjuta. Nej, fan vad svårt. Jag dog.
Det här var svårt, ja. Det här var fan lite klurigt ändå. Vi ska skjuta på de jävla grejerna tror jag, med röda. De röda. Men vad i... Ursäkta hörni, vi kan inte det här. Nej. Alltså, jag kommer ihåg när fick jag utbildning om att flyga runt i rymden och... Överlev, Hampus! Åh, helvete! Åh, jag flyger igenom den här jävla grejen nu! Åh! Ja, jag med! Jävlar, det här är ju fan... Alltså, det här är inte bra för blodtrycket, tror jag, det här spelet. Nej, och så ser man ju typ i... Det skakar ju så överjävligt! Åh! Jävlar! Förlåt hörni att vi inte pratar speciellt mycket nu, men det här är fan, det krävs koncentration. Ja, det är han, det är en gubbe där. Yes! Saving. Ja, det är gött. Frågan hur länge vi har spelat nu, hur långt avsnittet ska bli. Jag vet inte, det är vi... Vi kör. Ja, vi kör, vi får ju... Det är det faktiskt lite fräckt, vi är fan i rymden nu. Okej, skift flyger du snabbare. Det är nog redan listat du får. Det var lite småtufft. Air meter. Ja, ah, den grejen på ryggen. Hur mycket luft vi har. Coolt. Vart är du någonstans? Vad är det för? Vart ska vi? Vad här? Allt. Nej, vad coolt. Ja. Wow. Hej! En dust, yeah bitch! Dammigt här inne så jag nös precis. Ja! Nej men ammo! Nej men en öl! Alldeles kall. Fan tog du vägen? Vad gör du på här? Det är någon sorts magi jag inte förstår mig på. Ah, vi öppnar! Ja. Hej, kolla här, håll en låda. Jag snigar! Magic. Okej, okay, så jag antar att vårt skepp gick åt helvete. Och den där grejen is... Partner is waiting at door. Vad är det här för någonting? Jag vet inte. Hon där bruden där, hon... Vad heter hon? Karin, va? Mm. Hur gick det med henne? Jag vet inte. Tesla Core. Press tab för att se vad vi ska göra för någonting. Hej, kolla, klicka på tab en gång. Mm. Oh, executions. Okej, men vi har ju fått ett helt klart snyggare skepp nu. Ja, ja. Hej. Jag har något här.
Du insätter remove power cells. Vart ska jag... Men du... Jag ska inte hit bort då. Då? Oh, där. In där i den blåa. Åh, oh, det känns väldigt rätt. Nej. Jag som är kass, vänta. In. Ska aldrig forsa någonting som inte vill in. Har du någon maskinfett någonstans eller? Vaselin. In mig. Ja, men den sitter nu. He. Jo. Ska det finnas något mer sånt? Eller om den kanske ska hit? Nej, men jag får inte in den bättre. Du brukar säga till Emily också, eller? Jag får faktiskt... Nej, det går faktiskt inte. Jag ska upp och kolla vad som... Fortsätt gidla med den här jävla... grejen. Ja. Jag hittar bara någon medpack här uppe. Nej, inget mer intressant här uppe. Det är den där jävla grejen du ska... Nu gjorde du något. Vad gjorde du för något? Hur gjorde du? Aha. Det var inte riktigt IVA. Nej. Hej! Det är någon bench här, man kan göra någonting med. Okej. Är du också inne i den nu eller? Ja. Military engine. Jag förstår ingenting vad jag gör just nu. Ja, det vill jag ha att göra. Build and modify. Build weapon from blueprints. Ja. Jag bara klickar nu. Det vill jag. Jag känner det samma. Så där, nu är jag klar. Ja. Fick ett bättre vapen nu. Vad så? Ja, den jävla... Jävla cool grej. Har du astma? Ja, jag har astma. Det lät som du hade det. Har du också fått... Fick du också... Jag har 4, så kolla, jag har massa såna här jävla strålar. Helvete. Waiting for partner. Jävlar, det där var fan äckligt. Fan vad äckligt, jag var inte beredd på det där. Det är sån jävla as. Let blast him with some... Jävla. Alltså jag... Q! Det var skall. Men jag har ett segt vapen. Helt sjukt vad segt det var. Shoot for the limbs. Aha. Han plötsligt ska skjuta på deras ben typ. Ja. Lät här uppe. Johan, det lät här uppe. Kom. Nu gjorde det. Kom hit. Nu, snälla. Fan, men det här är för jävla ställe då. Det är en biograf, ser du väl? Ja, nu ser jag. I can see. Ovanför oss, bakom mig, bakom mig! Halloj, farfar. Skjut på benen. Ja, skjut. Det var jävligt smart. Jag har en till sån där jävel där. Det där var jävligt effektivt. Ja. Vad är det vi gör här?
Här har vi en dörr av något slag. Nu kommer den till sån jävla as här nu. Haha. Nej, han är inte död. Stampa. Ja, alltså jag måste ändå säga att det är lite läskigt ändå är det. Ja. Jag vill inte spela det här själv. Nej. Stasis pack. Jag antar att vi kan göra det där stasis saken vi gör så. Ja, det är en trapp. Nej, det är en steg här. Han har problem, tror jag. Mm. Hej. Hej, vad fan? Hallå, hallå. Ska vi flyga igen? Jag är Iron Man. Oh. Kom igen, nu är det gravitation. Han kan ju inte göra ett skit. Wow. Release the Kraken! Ja, ska vi titta på honom en halv evighet? Ska vi få skjuta någon jävla gång då? Tack. Vi tog några skott faktiskt. Nej! Han skjuter på oss. Ja, du ser, jag ser han inte, det. Nej. Ja, han är inte död än. Nu. Oh. Okej, okay, jag ska bara reloada här. Men så jag min kulspruta den försvann. Jag gillar den bättre faktiskt. Mm, den var mysig. Är det någon sån här shotgun? Plocka ammo här. Ja, det... Klicka på... Jävla hög trappa. Ha? Du har en jävla hög stege då. Ja, alltså jag ser ju upp i din röv nu. Alltså jag får ju lägga till så här att det är ju minst 15 års gräns på mina videos. Alltså för vi pratar ju, det är ju... Hard language. Okay. The SOS is coming from directly above me. And it looks like I found the ship's primary generator. If I can get power going, it should unlock the crossover for you. All right, what about you? There's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates. Hur vet han allt? Han har ju aldrig varit här förut, eller hur? Nej. Restore power to ship, press. Nej. Details. Vi ska göra restore power to ship. Du, vi har några grejer här. Det är något blött. Ah, du. Du ska nog gå till de andra änden och hålla ner dem. Så ska jag hålla ner en här, så håller du ner den andra. Jag håller ner den nu. Du, jag tror jag fattar. Jag kommer till dig, vänta. Håll kvar den. Så ska jag klicka på den här. Du, det är folk här nu. Det är en jävel som hoppar runt där inne. Ja, han kommer från sidorna. Nej, jag har slut på skott. Vad säger du? Varför det? Okej, vi får ta och köra på den andra också. Fan, är den andra här? Ja, men vi har ju en här borta också. Ja, men jag håller den nu. Ja. Om du bara kan. Jag pressar. Ja, hej.
vart är du? Jag är mitt emot. Ja, men du måste... Jag håller ner den så skruvar du typ. På? En blå på grej över typ. På min. Ja. Nu skyndar vi oss till nästa innan jävla sattyg kommer. Ser du någon sån här jävelskap någonstans? Ja. Håll utkik efter de här jävla aporna nu. Vart fick du? Du! Trodde. Klicka på Q! Du, vart fick du tag på din kulspruta? Jag vet inte, den har tydligen inte försvunnit. Nähä. Kul för dig då. Ja. Du hackar nasar nu. Kom. Ja. Du, vi har en sån jävel här uppe. En till där borta. Han skadar ju gott. Det är massa såhär grejer jag hittar, men jag får inte upp dem. Var ska vi? Ja, vi ska ut igen, men jag håller på att samla upp såna här grejer. Mm. Tänker att det är lika bra att ta det innan vi drar. Ja, det... Stocka upp liksom. Jag tror vi ska hit. Ja. Du är min partner tydligen. Mm, mysigt. Ja, vi är partners. Lockt. Nu då? Va? Vi ska upp igen tydligen. Vad fan gjorde vi fel nu? Jag klickar på B, då får man den här blåa grejen. Mm. Jaha. Vart vi inte färdiga här nu med det hackandet? Jag tycker motor funkar väldigt bra. Mm. Men jag klickar på B. Ja, vi ska hit. Ja, du var fan rätt först, Hampus. Så det är. In progress. Det här stället skulle behöva ett litet paintjobb, känner jag. Ja, boobjobb. Ja. Oh, fan med 100 år där. Eller vad? Oh. Elevator. Ja, alltså jag måste säga att det spelet är ju relativt underhållande faktiskt. Ja. Absolut. Som vi kan ha och beta av lite då och då och sådär. Ja, när vi är på humör. Ja. Det ska bli en walkthrough det här. Ska se vad för jävelskap här då. Oj! Ej du, kolla! Katrin överlevde, eller Karin eller vad hon heter. Ja. Oj. Vilka vita ögon hon har. Vad är det för jävla gamling vi har med oss? Varför var med oss han för? Ej, du ser ut som Kaspers farsa. Ja! Steve, där är Steve. Han är döpt Steve. Ja. Han iar lite dåligt bara. Ja. Ni är ute från Dingle som Steve. Det ser ut som han. Ja. När du sa så... Kasper kommer inte klara av att titta på det här bara med. Nej. Kasper är våran vän, hans farsa... Han ser ju inte ut som han. Han är där. Men det var lite så, faktiskt. Lite likt, det är ju Steve då va? En sill här! Sill! Det är dille! Kasper, det är min pejk det!
Kasper, alltså, duktig på trummor och gitarr och... Kan allting! Ja! Nätverkstekniker! Han kan allting, sånt där! Ja! Det är fint är det, vet du! Åh, herregud! Dingle! Dingle! Om en dag! Nu får vi progress saving. Ska vi ta avrunda där kanske? Jag avrundar för idag, ja. Ja, tack hörni allihopa. Då tar jag och avbryter det, men då fortsätter vi här nästa gång vi ses igen. Ja. Hej på er allihopa. Hej. Nu ska jag se om jag kan avsluta rätt bara. F9.